2, 3. Åh, vad synkade. Vi är alltid synkade. Vi är alltid synkade. Vi är alltid synkade. Känns det bra då? Det är bra, Henke. Du får ta upp ljudet på mig denna gång. Jag tar ljud på dig den här gången. Så får du rädda ljudet om det låter keft. Det är faktiskt en intressant poäng där. Jag vet försök inte. Hålla mycket lite närmare dig. Och du hör liksom, om det låter för, om vi får för mycket rumsklang, då kanske du är lite för långt ifrån. Om vi får den här. Exakt, ja. Exakt. Yes. Du kan det här bättre än vad jag kan. Jag börjar tvivla på mig. Har du tänkt på en sak, att i många filmer, bland annat på, vad heter det, Bohemian Rhapsody, jag vet inte om du såg den. Ja, jag såg den. Ja, så har det ofta hänt att, nu ska jag inte börja röra på den, men att micken är, alltså en kondensatormikrofon som det här är, ja. Där membranet sitter här och fångar upp här, eller ibland rundtagarna, så har de pekar munnen liksom där för att det ser coolare ut, I guess. Ja, men jag tror det finns mikrofoner som har membranen åt andra sidan. Ja, precis, och gå uppåt. Exakt. Absolut, men jag såg en mic. Många som podcastar har såna, för att det, ja. Det blir snyggare än en mikrofon. Den här liksom, den är framför ansiktet. Ja, precis. Precis, ja. Men jag såg, eller jag har sett det i många filmer där de har kört en mic fel. Helt fucking, oj. Inte svära. Inte börja där. Du får svära hur mycket du vill. Underbart. Det här ska på YouTube, så det är ingen tv. Perfekt, det kan jag säga. Perkele. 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 Satana perkele. Men alltså, det finns så mycket fel på film. Vi var som sagt i Phoenix precis. Oh, vi vann i Phoenix. Det var det Audience Award. Audience Award, ja. Och där, vi har en scen i våran film. Jag vet inte om du har tänkt på det. Henke gjorde musiken till filmen. Jag kanske ska börja med introducera det. Vi gick så här rakt in. Vad heter du? Folk känner mig. Nej, men det som introducerar Brad Pitt. Man ser inte liksom, vad heter du? Jag kan, ja, men Henrik Lindström. Henrik Lindström. Precis, Henrik Lindström. Jag är filmkompositör och postljudläggare, eller alltså postljudtekniker framförallt. Mm. Men gör även location ljud när det väl inte funkar på sätt. Eller när det tilltalar, om det är något intressant projekt liksom. Mm. Eller jag vet inte hur du väljer dina projekt, men jag kan tänka för mina ögon så är du liksom, inte för att jag har jobbat med alla musiker och med alla, jag har jobbat med några och jag har själv jobbat med musik förut. Jag är ingen musiker själv, men jag kan ändå se att du måste vara typ en av Sveriges bästa kompositörer, tycker jag. Om man hör så musiken till Finding Alice, så alla kommenterar det och liksom, jag tycker filmen blev jättebra, men musiken är så pass mycket bättre än filmen egentligen. Då tycker jag tycker vi gör så här. Jag tycker vi skålar för den. Och sen, kan inte du berätta lite mer? Nej, men tack för den. Jag tror att filmmusik, eller nej, jag ska inte säga filmmusik bara. Jag tror att egentligen vad som helst. Alltså det kan handla om vad som helst. Framförallt konst och media och kultur. Men vad som helst, så länge man har känsla för någonting, så kommer man att göra det bra. Jag har bara kommit fram till den insikten att är man en person som förstår och har känslan för det man håller på med, det kan vara att jobba med barn, det kan vara att skriva böcker, det kan vara vad som helst. Så länge man har känsla för det man gör, så kommer man att göra det bra. Och det är det jag, det är min stora filosofi, så jag tänker. Absolut. Och sen är det, jag vet inte, när det kommer till konst och så här, det handlar väl ibland mycket om talang. Många pratar om talang, men så här hårt arbete är liksom, det vet alla som håller på med någonting kreativt, att det spelar ingen roll vilket talang du har, om inte du lägger timmarna så händer ingenting. Mm. Det krävs att man jobbar rätt hårt för att man ska bli bra. Mm. Men jag måste ändå säga att
du har någonting som många inte har. Liksom. Jag hör det i musiken. Mm. Alltså, det blir någonting jävligt speciellt varje gång du skriver någonting. Ja, jag är glad över att du säger det. För att för mig är de bland de viktigaste personerna som kan säga det är ju förstås de jag jobbar med. För att det är inte kul det är poänglöst att jobba med personer, i mitt fall blir det mycket att jobba mot regissörer som inte har den inställningen, och om de inte gillar vad jag gör så är det helt onödigt, då är det inte en match liksom. Då är det inte Nej. Vi som ska jobba. Nej, så är det. För den produktionen. Så det gör mig glad att du säger det. Ja, nej, men det är bara, jag säger det till alla. Det är ingenting jag säger nu för podden. Det är många som mejlar mig sen jag gjorde min första film. Mm. Som mejlar mig och vill skriva musik. Jag tror jag till och med skickat dig så här, deras message till mig. Att folk mejlar mig och säger, ja, när ska du göra din nästa film? Kan jag skriva musiken till din nästa film? Mm. Och jag säger, enda sättet att det kommer ske. Det finns tre alternativ. Mm. Då jag kanske anlitar någon annan, och det är att du blir liksom anlitad av Hans Zimmer för att jobba med honom och så flytta till Hollywood. Ja. Att du dör eller att du tackar dig. Och det är annars, jag kommer alltid gå till dig först liksom när det kommer till musik. Jag håller även på med andra projekt som är lite så här musikdrivna. Vi kan inte prata så mycket om dem, men men, och även där tänker jag att du, om du vill, ska vara en stor del av musiken liksom. Det skulle vara jätteroligt. Hur är du född i Sverige, eller är du är född i Sverige? Ja, du är född i Sverige. Behövde tänka. Du behövde tänka. Fan, är jag född någonstans egentligen? Det är en definitionsfråga också. Okay. Nej, jag ska bara, det är det inte. Nej, jag ska inte gå in där. Vi går inte in där. Jag är född i Sverige. Du är född i Sverige. Yes. Föräldrarna är från Finland. Från Finland. Yes. Var i Finland? Helsingfors. Du gillar inte att prata om det här. Är det jobbigt? Nej, jag tror att de flesta kommer tycka att det är ointressant. Varför då? Men vänta, var är du född? Jag är faktiskt född i södra Sverige, Blekinge. Så jag växte upp i Ronneby, eller jag bodde i Ronneby tills jag var 7 år. Vart exakt är Ronneby? Ja, det minns jag inte. Nej. Jag har inte varit där på hur länge som helst. Jag har varit där någon gång efter att jag flyttade därifrån, men jag minns inte. Vadå, känner du till Ronneby av alla ställen? Nej. Du ville bara inte prata om var du kommer ifrån. Vi kan keep it a secret. Keep it a secret. Ja, men i alla fall, så har du alltid varit intresserad av, blir det för klyschiga frågor nu? Har du alltid velat göra musik? Nej, men har du alltid vetat att du ska hålla på med musik? Vill du veta varför jag gav mig in på filmmusik? Mm, det här är cheesy cheese. Eller musik överhuvudtaget? Musik överhuvudtaget, det har funnits länge. Jag menar ofrivilligt och frivilligt. Ofrivilligt, jag menar mina föräldrar, eller min mamma framförallt, satte mig i finsk barnkör när jag var liten. Okay. Det är väl där jag kom i kontakt med musik. Sen har vi haft musik inom familjen alltid. Min pappa är bluesgitarrist. Mamma har alltid sjungit för oss när vi var små. Så att musik har alltid funnits. Och sen, som sagt, jag sjöng i kör, men jag tror att jag var mest i kör för att gemenskapen skulle. Kör är ju ett socialt sammanhang, så det var nog mest därför jag tyckte om att vara där. Men det var inte så att jag tyckte om musiken eller att sjunga. Jag sjunger inte idag heller, så att jag tror att jag kom i kontakt med musik helt enkelt. Men sen började jag öva piano när jag var ungefär 6 år. Återigen, min mamma som kände en finsk pianolärare i orten där jag växte upp. Var är det någonstans? Det är Kista. Okay. 164 Kista.
Represent. Represent. Nu måste jag stå upp för det. Mm. Nej, men det, så då har jag spelat piano, klassiskt piano, fram tills jag bestämde mig att musik är ganska kul. Mm. Och sen har jag gått musikgymnasium och pluggat på musikhögskolan nu och så här. Mm. Så att, vilken skola? På Kungliga Musikhögskolan just nu och läser. Inte för att jag inte vet, jag vet redan. Men jag ställer frågor jag vet bara för att ni ska få veta också. Ja. Men snart är inte jag där någon mer. Det är bara ett drygt en månad kvar. Mm. Beroende på när du släpper det här avsnittet. Ja, säkert om någon dag. Så idag är det... Idag är det påskafton. Påskafton, torsdag. Så kanske imorgon. Nej, jag menade att vi skulle säga att det är påskafton idag. För okay. Vi ska låtsas att det är påskafton. Det är väl skär torsdag? Ja, det är skär torsdag. Det är skär torsdag. Det är skär torsdag. Det är påskafton imorgon. Ja, långfredag. Långfredag. Ja. När var det Jesus dog? Vi glömmer bort det här. Ja, men som sagt, jag... Du kommer göra allt för att se att du ser bra och smart ut. Jag ser så jättedum. Jag kommer bara klippa in fel svar på fel grejer. Så du ser helt bra. Var föddes du? Jag bara, Kungliga Musikhögskolan. Var föddes du? Jag klipper in så här långa pauser. Fel svar, Kungliga Musikhögskolan. Jesus. Nej, men, nice, men du har bara en månad kvar där och sen, sen har du lite olika alternativ. Du kommer fan på en helt annan sak. Om du skulle klippa däremellan, då blir det kontinuitetspaket. Fel. Ja. Klafffel helt enkelt när jag har armen uppe. Så jag kommer fucka upp för dig så att du inte kan klippa. Okay. Du kommer bara ändra paus varje 2 minuter. Exakt, så att du inte kan. Så att du inte kan klippa. Fan vad nördigt egentligen. Vadå? Det är bara film. Som ser sådana saker. Ja, så man klipper glaset är där först och sen är den där. Ja. Men det där är i och för sig ganska, måste vara jobbigt för typ script supervisors. För att det där är ändå något som vanligt folk brukar anmärka på också. Ja, så är det. Det är ganska jobbigt. Jag gjorde en ganska smart grej med, inte, det var inte på grund av det, men lite på grund av det med Finding Alice. Och det var att när vi pratade om vad de skulle ha för kläder så sa jag att de bara fick ha, liksom, de fick bara välja en skjorta, ett par byxor och skor. Och det var det de skulle ha hela filmen. Nu är det en roadtrip-film så det blir naturligt att de inte byter om för att de är liksom på flykt. Men det gjorde det så enkelt. Liksom. Och ibland blir det fel ändå för att i början av filmen är de inte där utan de är på ålderdomshemmet. Mm. Och nu kommer jag, ska jag säga det här? Nej, säg inte det. Folk kommer att tänka på det. Säg det. Okay. Det finns en scen där han, gubben i filmen, John, han står i korridoren och hon har precis gjort någonting. Jag vill inte spoila filmen, men någonting med något kassaskåp. Vad kan det ha varit? Och så står han i korridoren när hon är på väg dit. Om man tänker på vad han har för kläder där och vad han har för kläder i liksom några minuter senare när hon kommer och letar efter honom, så är det inte samma kläder. Så där har jag spoilat en sån där i min film. Vad ska jag säga en grej? Mm? Jag har ju sett den filmen väldigt många gånger då jag har gjort musiken till den. Och hade inte du sagt det där? Nej. Jag har inte tänkt på det. Nej, man tänker inte på det. Men han har helt fel. Alltså han har en annan skjorta. Ja, det är han som har. Han har. Ja. Men han är ju senil. Ja. Vilket inte gör sens alls. Jag tror att man inte tänker på det för att hon går in i ett rum, hon gör någonting, sen kommer hon ut, letar efter honom, han är inte där. Och sen när hon hittar honom så har han lite andra kläder. Jag tror att det har gått så pass mycket tid att folk har hunnit glömma. Mm. Och musiken är ju så jävla... Musiken är så jävla bra, det är det enda man tänker på. Det låter så jävla bra. Ja, det är jävligt alltså, bra slagverk. Och det kan inte jag ta all cred för det måste vi ju credda även Juan, Juan. För. Och så var det två slagverkare till som jag inte kommer ihåg namnet på just nu. Men nej.
svinduktiga. Ja, det är kul för att det var en idé som jag kom på grund av att vi pratade det. Vi har hållit på så här under flera år och skickat så här grejer till varandra. Framförallt jag till dig på varje gång det kom något klipp på Facebook eller på YouTube på något så här konstinstrument som jag tyckte var coolt, så har jag skickat det till dig och sagt, det här är coolt. Tänk om vi använder det. Och sen har det gått 2 månader och sen hittar jag någon annan. Oh, det här var coolt. Tänk om vi använder det. Och det måste ha känts superspretigt för alltså, allting passar inte med det. Vissa grejer var rätt udda. Det var körer, det var, vad var det? Det var alla. Det var lite så här woodblocks eller typ så här trä. Ja, alla möjliga. Allt möjligt. Alltså ju sjukare desto bättre. Så då skickar jag det till dig. Och sen vid något tillfälle hittade vi den här, jag minns aldrig vad den heter, en sån metall... Steel pan. Det är som en metallkastrull. Det ser ut som en sån här wok. Det ser ut som ett UFO. Ett UFO. Fast det är wok. Bara halva, undersidan av ett UFO. Och så har den sån här typ runda plattor. Det är väl bara, de har bara platta till dem, men... Och så ger de lite olika toner beroende på hur man slår på dem. Eller de ger bara en ton varje sån här. Och så kollade jag lite på nätet och så hittade jag honom. Juan. Och han spelade på en sån där. Och vi hade pratat om att använda såna. För att jag gillade ljudet jättemycket. Och sen, vi använde inte så mycket, kanske något digital version av det, men inte riktiga användare. Nej, vi... Det här är ju en så här evig debatt också inom filmmusik, att ska man komma undan snabbt, smidigt och ibland ekonomiskt, alltså budget och sånt där. Ska man spela in riktiga instrument, ska man spela in virtuella instrument, och idag är dagens virtuella instrument, det är lite kul för att jag har precis gjort ett helt examensarbete om det här, virtual instruments versus live instrument, och ibland kommer man väl fram till slutsatsen att det kanske inte är värt att rigga upp en hel studio för att spela in ett instrument när jag har massa virtual instrument som låter lika bra. Men det hade varit jävligt kul att göra det, alltså att spela in steelpanen då på riktigt, men jag tror att vi fick typ inte till det. Det var många personer som skulle liksom klaffa för att det hade blivit till, men det är en del sånt i scoret. Men jag fortsätter där, så vi pratade om att ha det, vi gjorde aldrig riktigt det, vi spelade aldrig in det, men däremot så hittade vi en annan video, eller jag hittade en annan video med Juan där han spelar candombe. Och candombe är ett uruguayansk folkmusik. Och mina föräldrar är från Uruguay, jag är född i Sverige men min bakgrund är Uruguay. Och när jag hörde det så blev jag så här, jag blev lite så här inspirerad. Jag kände, jag gillade trummorna. Jag gillade rytmerna, för rytmerna kändes så här, rytmiska men samtidigt orytmiska, samtidigt liksom, hur skulle du beskriva dem? Alltså rent musikteoretiskt är det som jag har fått förklarat vad candombe är, så är det trestämmigt för slagverk. Vi har en bastrumma som håller ettor och treor. Det så skulle jag aldrig beskrivit det. Men okay. Nej, men ettor och treor framförallt. Och sen har vi en mellan, alltså register som spelar en 2-3 klav. Alltså en sån. Nu gjorde jag om den till 7-8, vilket jag, whatever. Det är en mellanstämma, och sen har vi en toppstämma som kör lite mer improviserat. Jag kan lägga in lite av det ljudet här, om du är tyst. Av. Nej, utan din klapp. Så låter det. Jag gillade det jättemycket och jag tänkte vi måste ha det här. Alltså både för att det har lite med mina rötter att göra, men också för att jag gillar det jättemycket. Jag tänkte att det skulle hjälpa
filmen och ha de trummorna. Mm. Den percussion. Och så vi, vad var det som hände? Vi använde hans det var någon typ av konsert. Mm, examenskonsert från Kungliga Musikhögskolan. Undrar om vi får säga det här. Det här kanske, han får kanske inte. Okej, okay, nej, kanske inte. Men i alla fall, vi gillade det jättemycket. Mm. Och vi använde hans trummor liksom. Mm. Till filmen. Mm. Och fick, vi fick tillåtelse från Juan att göra det. Mm. Och det var, jag vet inte varför vi kom in på det, men just de trummorna används mycket i den scenen när de, när hon, när han har fel kläder på sig. Fan, den scenen har en till grej som jag vill komma tillbaka till. Men innan jag kommer tillbaka till den grejen, så vill jag bara säga att minns du vad jag tyckte om idén med candombe från början? Jag vet inte om du minns vår diskussion där. Alltså, eller vårt slagsmål. Nej, men jag tror så här. Det, från min sida var det, du kanske är väldigt så här, diplomatisk när du pratar om såna här grejer. Mm. För att jag kände att du gick med på det från början. Mm, från början så var det nästan, ja, intressant. Men det, du kanske är bra på att liksom så här, inte liksom bli allt för neggig. Så jag kände att du kanske gillade idén från början. Eller så var det jag som, jag blir som ett tåg och bara kör och struntar i vad alla vill. Men det kändes, men sen lite längre fram så blev du då tyckte inte du det passade längre. Mm. Och du ville testa någonting annat. Mm. Och vi gjorde väl det. Du testade något. Ett tag tror jag att vi tog bort dem. Och ett tag var vi ju inne. Alltså, mina första drafts jag skickade till dig var ju någon form av så här 80-tals trummor med gitarrer och 80-tals trummor, för att jag tänkte så här roadtrip, amerikanska polisbilar. Men det var inte bara på grund av det. Det var också för att vi hade haft ett möte. För att jag klipparen, en av klipparna, satt och vi la in sådana låtar. Just det. I våran grovklippning som vi bara liksom tog från nätet. Mm. Så här, inspirationsmusik. Mm. Eller stand-in musik. Vi la temp, in, temp musik liksom. Vi la in sådana låtar. Och det gav en ganska så här, cool känsla av att ha musik som skar sig lite med bilden. Mm. För det blev så konstigt med så 80-tals poplåtar. Mm. Medan de rymmer från polisen. Det blev någon konstig grej som vi, både klipparen och jag, Robert Nord, gillade jättemycket. Men, och jag tror att det var det som gjorde att du ville att du testade det. För att tempmusiken var lite åt det hållet. Mm. Men det, samtidigt som du höll på med det så, så var det när jag hittade de här percussion-trummorna och liksom. Och det är kul med alltså, candomben, för att nu efterhand när jag tänker på det så var hela det här 80-talsstuket kanske lite mer ytligt. Och om jag skulle få tolka det, att det var lite mer ytligt, det var lite mer så här pang på, det vi ser i bild ska bekräftas i musik. Någonting som jag inte är ett stort fan av. Jag är mer fan av när musiken kanske berättar något annat eller något mycket djupare. Candomben var jag jätteskeptisk till. Kanske inte i början, men jag blev det efter ett tag, för att jag började ifrågasätta att vad har de här uruguayska trummorna att göra i en film som inte har med det att göra. Mm. Och jag tror att vi hade diskussioner om det, men sen sa du någonting som fick mig att ändra approach väldigt mycket. Och det här är precis det jag pratade om tidigare med att en regissör och en kompositör måste verkligen klicka och kunna ta de här diskussionerna. Kompositören måste kunna ha rätt att säga till vad den tycker, och regissören måste också ha rätt att säga vad den tycker. Och mötas på någon form av språk. Nu vet jag att du har bra koll på musiken, och så vi kan prata ganska mycket musik, förutom när det kommer till 7-8 och kanta 2-3 klaven. Nej, men det jag ville säga med det var att du sa att Erin, alltså karaktären som spelas av Emma, vad heter hon i efternamn? Melkersson. Sorry, Emma. Kolla förra podcasten, det är med henne. Ja. Svinduktig skådespelare. Men det jag ville säga med det var att Erin, karaktären hon spelar, är väldigt livlig och liksom sprallig och får mycket idéer hela tiden.
Det var någonting mer du sa om henne. Det jag sa var att, att rytmen kändes oförutsägbar. Precis. Liksom, för att jag kan inte göra, men det var liksom som du gjorde. Liksom. Mm. Tröka, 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 ja. Ta, ta, och sen lite improviserat över. Exakt. Så den är inte helt, den är inte helt rak liksom, för den som inte kan musik så så har den någon typ, den har några så här konstiga pauser och, några, och jag gjorde om den från en 4/4 till en 7/8 vilket gör den ännu mer oregelbunden. Det säger man verkligen ingenting på. Bra att du gjorde. jag fuckade till den helt enkelt. Ja, ja, och det funkade ännu bättre för, med tanke på det att hon är väldigt oförutsägbar. Mm. Och precis. Trummorna var väldigt oförutsägbara. Mm. För den så, för dig som förstår matematiskt vad som pågår är det väldigt förutsägbart eftersom det ska gå och spelas av musiker också. Men för den som inte är van att lyssna på sånt musik så blir det väldigt... ja, det passade med hennes karaktär helt enkelt. Och jag tror att det var det som du klickade på. Du bara, då förstår jag varför du vill ha det. Och det kanske var det som talade dig, ja. Då köpte jag verkligen. Och det är ju det, så fort man kommer, alltså med, när man nu pratar om musik och manus och film överhuvudtaget, att man måste ändå på något sätt kunna förklara också varför. Det kan komma i och för sig stunder då musik bara passar och man vet inte riktigt varför. Sånt gillar jag också, men jag vill ofta kunna, liksom, kunna motivera att så här, ja, men jag valde en steel pan för att det är ett europeiskt instrument och det här utspelas i Europa och såklart för att regissören ville ha det och tyckte om det instrumentet och det är ett väldigt organiskt luftigt instrument och det här är en verklighetsbaserad berättelse, inte en synt eller en virtuell, det är inte något. Det var ett organiskt element som andas precis som människor liksom. Ja. Så jag gillar sånt när det kommer till musik, när det finns en djupare mening med musiken. Ja, men kul, och ibland hittar man det. Men jag måste också säga att när vi ändå är inne på det, jag känner att många gånger så många av mina beslut är väldigt intuitiva och det kan vara rätt spretigt. Det kan vara, testa det här. Det här är coolt, det här är coolt. Men jag känner att många andra är mer så här, de vet exakt vad de vill och de är mer och det kanske kommer med åren också, vad man vill och varför, men jag känner att jag kan många gånger vara så här, det här låter coolt, ska vi testa det? Och ibland kanske det är en dum idé, men många gånger känner jag att jag träffar ganska rätt med sådana val. Och jag vet inte varför jag väljer det. Men i det fallet med de trummorna så var det som kanske taggade mig. Det var att den här rytmen som var... Mm. Det var en kombination av det. Den här oförutsägbara rytmen. Mm. Att det var mina rötter. Mm. Och att... det drivet passade med många av de här scenerna som skulle hända någonting liksom. Så det gillade. Ja, och det var ju kul att jobba med, alltså det är alltid kul att jobba med live live instrument som jag var inne på lite, att vi kompositörer jobbar ju väldigt mycket med virtuella samplade ljud och det blir aldrig samma grej än live inspelningen och det kanske du kommer ihåg också när vi spelade in stråkar till soundtracket sen när vi var klara med alla skisser, MIDI skisser, så spelade vi in hela filmmusikens, alltså filmmusik, och alla stråkar byttes ut till levande stråkar, och alltså det var ju bara en magisk stund när vi spelade in stråket. Det går inte att förklara. Nej. Jag var gråtfärdig där inne. Liksom. Hur många musiker hade vi? Vi hade 15... Det var 20 stycken totalt, 20 vilket stycken. Räknas som en kammarorkesterstorlek. Ja, men det jag menar, tänk dig att du har skrivit en film. Du har suttit liksom i ditt rum och skrivit en film. Mm. Och nu står det så här 20 pers och spelar magisk musik som en grym kompositör har skrivit och förhöjer alla scener. Det är sån liksom... För den som inte fått uppleva det, det är så overkligt. Mm. Det,
Det är verkligen en av mina liksom bästa minnen från filmen. För jag tjatade om att jag inte hade så kul på den här filmen, men det där var verkligen en av de bästa stunderna verkligen från den här inspelningen. Det var sitta där och se dig liksom, vad kallas det? Dirigera de här grymma musikerna och liksom, det blev så fint. Vi måste, så fort filmen har fått distribution måste vi släppa musiken på något sätt. Göra någon så här Spotify soundtrack. Lätt alltså. Och det är kul för att musikerna, alltså alltid när jag träffar dem, de som var med och spelade, alltså för första, alltså stort tack till dem, alla som ställde upp och delade med sig av sin talang. Alltså, det är stort. Det är, ja, jag vet de, inte det hur man ska kunna tacka alla. Men de frågar ju jämt nu så här, men när är premiären och allt så här, den kommer till Sverige. Men jag ska fixa en Sverigevisning liksom. För filmen har haft premiär. Den visades i Paris och den visades i Phoenix. Men jag måste bara få till liksom, och jag vill hyra en bio som är bra liksom. Jag vill inte hyra vad som helst och det kostar ju pengar. Men det är det minsta jag kan göra för alla som har investerat sin tid och liksom hjälpt till att göra den här filmen. Liksom. Och det är, alltså, kommer uppskattas tror jag. Du kommer säkert få styra upp två visningar för att så mycket folk som har varit inblandade. Ja, jag vet. Och du vet, några av de här, alltså stråkarna som var min spelare har typ frågat så här, ja men vilket datum var det vi spelade in där? Det var väl, jag tror att det var faktiskt 11 november för att vara exakt när vi spelade in stråkarna. Bara så, jättebra för att jag ska skriva in det här i mitt CV. Det måste väl ändå kännas ganska fett att, att du har skapat en produkt som folk kan ha i sitt CV som hjälper till dem, alltså hjälper till deras karriärer och sånt. Det är, ja men verkligen, alltså jag är bara tacksam. Om de kan använda det till någonting, ifall det hjälper deras karriärer, så är det ju bara grymt liksom. Jag är grymt tacksam att alla ställde upp. Och jag tror att alla är lika tacksamma att de fick ställa upp. Det är, jag menar, det är alltid kul att jobba på en långfilm, men det är ännu roligare att jobba på en långfilm som är svinbra och som man kan dela med sig av för att göra den bättre. Ja, man verkligen. Det är skitkul. Jag måste bara berätta om den scenen som vi har hakat upp oss på, där John står i korridoren. Han har fel kläder. Ja, precis. Fan, nu kommer alla veta det. Alltså den scenen, jag vet inte om vi får berätta det, men vi får klippa bort om det inte. Nej, men den scenen spelades ju in, det var väl typ 1,5 år mellan när hon springer in i rummet och när hon springer ut i rummet. Det är väl två helt olika locations under två. Ja, det är 1,5 år emellan, ja. Ja, så att det är inte konstigt att det kan bli lite klaffel och så här. Men den andra gången vi spelade in, alltså när hon springer, kommer ur rummet efter hon har gjort något shady där inne. Så jag var ju med och tog upp ljud. Minns du vad som hände på den scenen? Jag vet, för att jag satt väl... Och det är den enda gången det har hänt mig någonsin. Ja. Typ. Men vi hade tur där. Så här är det. Du tog ljud på den scenen. Och någon grej, för vi har lärt oss väldigt mycket sen vi båda började. Och från början var det så att när man tar upp ljud så spelar man in ljudet på en separat grej som vi gör just nu. Jag har en liten ljudgrej som spelar in ljudet här. Och sen så lägger man ihop filmspåret med alla ljudspår och så synkar man ihop dem, och det är därför man klappar, för att man använder ljudet, det här, det ser man i ljudvågen som en stor liksom ljudvåg liksom, en stort hack, ett stort den slår liksom. Och det kan man lätt se, så då när man sitter och synkar det här så spolar man fram bilden tills man ser att tänderna liksom nuddar varandra, och så lägger man ljudet där man ser den. Den här grejen. Problemet med att filma med ljudet in i en annan apparat, det är att när man som regissör eller vem som helst som ska se på tagningarna under inspelningen, precis efter man har filmat dem, så trycker man på play på kamerorna. Kamerorna, sådana kameror har ingen mikrofon. Då är det bara tyst. Då
då har man ingen ljud. Om man inte har skickat in till preferensljudet. Exakt. Vilket man alltid inte gör. Nej, och framförallt inte vi i början. Inte jag på min första film och inte vi när vi började med den här. Det gjorde vi aldrig. Nej. Det kom vi på senare, att det var väldigt irriterande att vilja titta på en scen och inte höra ljudet. Mm. Så det man gör då är att man tar en mygga, en trådlös sändare från den här maskinen, skickar ljudet till kameran, i alla fall en av kamerorna, om man har flera kameror, och spelar in ljudet från den här. Men det är liksom, det är sekundärt, för ljudet spelas in i maskinen och sen spelas den in i kameran också. Mm. Men det som händer är att den spelar in alla spår. Så i maskinen kanske du har 6 kanaler med olika mikrofoner som kommer in. Mm. Men det som går in i kameran är redan, det är alla kanaler tillsammans. Mm. Så om 2 personer pratar samtidigt så är det förstört för att du kan inte sänka den ena liksom, för allting är ihopmixat. Mm. Och den gången så räckade du inte. Jag glömde att trycka på räck. Du glömde att trycka på räck under den scenen. Och, men som tur är så gick ljudet in i kameran. Så allt ljud spelades in av kameran. Så det är en bra backup-system. Liksom, om någonting, för det kan hända. Och man kan glömma att trycka på räck. Ett kort kan fallera. Eller du vet, någon kan, det har hänt med att folk har formaterat kort som inte bör formateras. Det är liksom... Det har blivit någon missförstånd och folk har trott att den var intankad. Det ska inte hända i en riktig inspelning när alla vet vad de håller på med. Och du vet, alla kort tejpas på ett visst sätt och läggs på ett visst sätt och skickas till ditten som är den personen som tankar in allt material. Men det kan hända. Saker kan hända. Och som det där, där händer det någonting. När man har folk på sätt som inte riktigt har koll liksom, så då... det har inte med det gör. Nej, det är... Alla kan göra misstag. Ja, och det är... Det var ju tunga dagar också. Det kan vi inte sticka under stolen. Nej, det var väldigt långa dagar. Det var tunga. Det var väldigt varmt där inne just på det stället. Men det var som det var. Liksom. Men om man tänker så här, att inget av det där behövde vi gå och ta om eller någonting. Jag menar, Viktor Stenqvist som gjorde postljudet gjorde ju ett fantastiskt jobb utifrån... Alltså om vi nu tänker på den scenen utifrån vad han fick, ett ljudspår med all dialog. Ja, så gjorde han ett fantastiskt jobb för att rädda det och vara mer liksom saker som har gått fel som man har ändå räddat. Det är kul med post. Victor, för att ni jobbar lite nu på ett annat projekt. Yes. Och det känns som att Victor blir så lite stressad när jag hör av mig ibland och ger honom feedback. Men för det var roligt nu när jag var i Phoenix så såg jag liksom filmen för första gången på en liksom modern bra biograf. Jag hade sett den i Paris, men den var mycket mindre. Just det. Och efter första eller andra visningen så såg jag hörde grejer med ljudet som jag ville förbättra. Och så mejlade jag och jag tror jag skrev så här: dialogen är lite ojämn. Vad skriver jag med? Dialogen är lite ojämn. Det finns andra grejer vi behöver fixa. Och lite som vi pratade i bilen, att hela surround-mixen var ju helt fucked up liksom. den hade jag faktiskt, den använde jag inte. Nej, det var skämt att säga det. Ja, jag har inte ens hört surround-mixen. Jag har inte hört den. Men då kommer ett långt mejl typ. Ja, nej, men han säger att det, framförallt musiken blir mycket, mycket bättre i surround-mixen. Men det är såklart, det är så många stråkar och allt. Det måste låta riktigt fett med det. Men vad vill jag komma till? Att jag skickade liksom ett mess, eller jag skrev på Messenger om saker som behöver... Men jag tror att jag skrev lite snabbt, så det kanske lät som att det var massa grejer att göra. Så han blev superstressad, för ni höll på med ett annat projekt. Han har i stort sett avslutat. Vi visste att vi behövde jobba lite mer efter man hade sett den på bio en gång. Mm. Det är omöjligt. Du måste se den på en biograf innan. Om inte man slutmixar på en biograf, vilket man inte i alla fall... Ja, kanske man har pengar. Kanske man är Tarantino. Liksom. Precis. Men Det har inte jag råd med. Mm. Så vi visste att man skulle behöva göra det.
Men hans mix lät faktiskt superbra. Mm. Det lät superbra. Det är klart det är lite grejer att göra kvar på det. Och det är några dialognivåer och sådär. Men det, alltså, det låter jättebra. Så det... Och långfilmsformatet, framförallt som Victor nu har jobbat alltså helt själv. Och som jag jobbade helt själv på We Will Part. Och alltså långfilmsformatet, framförallt när man jobbar själv, är så sjukt svårt. Alltså dels med det här med balans och jämnhet, för att jag menar, vi som jobbar i poststudio, vi brukar ju liksom ställa in master kontrollen, alltså inte i själva programmet utan på ljudkortet liksom, på en nivå, och sen rör man inte den, för att då vet man att alltså referens, då har man en referensvolym och då mixar man liksom ut efter vad öronen tycker låter bra. Och sen kan man ha lite mätare också i programmet. Men problemet är att på morgonen är man på, en, på ett helt annat humör än på kvällen eller dagen efter. Och så här. Mm. Och just när det kommer till långfilm så är det sällan man liksom lyckas eller hinner sitta igenom hela filmen på ett svep och mixa. Om vi nu pratar slutmix. Så det är alltså bara för att liksom poängtera att som du säger att du liksom mixen är överlag som du har hört den och som han har liksom jobbat eller i vilket fall som helst liksom, om man har jobbat klart den oftast är bra, men sen är det massa små grejer som man så här okej, det där kan man ändra på, och alla de små grejerna blir ju rätt mycket eftersom det är långfilm, det är ofta små grejer men det är ändå många grejer liksom så. Men ja, men alltså jag menar, jag har ju hört Viktors mix också. Mycket bra, mycket bra. Det är alltså stort jobb han har gjort. Väldigt bra, väldigt bra. Jag tror som tur är så kanske han underskattade lite hur mycket jobb det var när han tackade ja till det. Som jag när jag tackade ja till We Will Part. Ja, exakt. Men skillnaden är Finding Alice är ett lite större projekt och har lite mer så här, olika scener och så. Men jag tycker inte ljudet i Finding Alice var lika problematiskt som We Will Part, utan när du hoppade in i We Will Part så var det så här att du behövde rädda situationen för att ljudet lät inte bra liksom. Det lät, vi var långt ifrån med myggen ibland, eller med bommen och mikrofonen, vi var, det lät, vi hade så här, hade kokos. Ni myggor? Vi kanske hade myggor någon gång, precis, ja. Men det var framförallt bom vi körde. Och de går ute på landet långt. Det såg ut lite som det ser ut där bakom. Liksom. Mm. Det är stora fält och ja. Kossor och fåglar. Man kunde inte stå nära med bommen. Man går ju så här med en pinne och en mikrofon. Som där. Mm. Och man kunde inte stå jättenära ibland. Så nej. Ljudet var inte superbra ibland. Men ja, det lät ju bra till slut, så du lyckades fixa det. Och vi körde lite ADR. ADR är när man spelar in scenen, man spelar in ljudet, dialogen igen. Efter inspelningen, eller efter klippningen är klar på filmen. Och, efter synk kan man säga på svenska, och det beskriver ju det ganska bra. Man efter synk, ja. Och då sitter skådespelare med hörlurar och lyssnar på sig själv och så säger de dialogen exakt på samma sätt. Men jag gillar inte det. Jag tycker det förstör liksom äktheten. Jag tycker att skådespelarna alltid gör liksom, eller de gör ett grymt jobb på plats och så ska de komma in i en studio och spela in och ha samma känsla som de hade där, och det brukar väldigt sällan bli samma. Nej, och jag tänkte på det. Jag hade en ADR-session för några veckor sedan. Med jätteduktiga skådespelare på en bra produktion och så vidare. Så här, bra film. Men bara så här, tänkte på det att ADR-sessions, det är ett tillfälle där alltså ingen vill vara där. Alla hatar det. Alltså varken ljudtekniken tycker inte om det. Regissören tycker framförallt inte om det. Skådisarna är inte alls glada att göra det. Det är liksom bara en sån stund att ja, men så här, snåla inte in på personal till location, alltså produktionsljud. Det är inte bra. Nej. Alltså skippa hellre. Det kommer få så mycket hat. Skippa hellre en
Passa det. Skippa äldre. En lampa som du måste hyra för 5 lax för en dag. Lägg den pengen på en som sköter ljud. Ja. Hellre, så är det. Ser jag från ett ljudhåll. Men det blir så mycket bättre. Nej, men jag håller med. Och jag märkte verkligen det här nu när jag var i Phoenix. Och det är väldigt bra för en regissör att få gå på festivaler och titta på sin film och andras filmer och se reaktionerna från publiken. Både för man får prata med de andra regissörerna och hur har ni gjort det här, hur har ni gjort det där. Och man hör och ser hur folk reagerar på olika saker. Och någonting som blev supertydligt för mig, som man vet liksom, man vet att man vet det här, men det blev verkligen supertydligt nu i Phoenix, det är att publiken oftast skiter i all teknisk liksom när det kommer till bild. Det är klart, om ljudet låter konstigt då tappar man dem, men de bryr sig inte om det är supersnyggt ljussatt eller vissa gör det, men många gör inte det. Och det är inte det som avgör i deras ögon om det är en bra eller inte bra film. Däremot, om ljudet låter ojämnt, då... Om ljudet låter ojämnt, då... Då blir man liksom... Då förstår... Aha, det här är... Jag tittar på någonting som någon har skapat i ett rum, liksom... Mm. För där hörde jag att de klippte i, medans om det är dåligt ljussatt och sådär, så folk tänker inte på om kameran är skakig för att man inte har haft en steadicam eller, folk tänker inte på det, men om ljudet hoppar, då blir det så här, oj, där var det något konstigt, så det blir av någon anledning så blir det supertydligt med ljudet. Så det, alltså, jag har en teori kring det där. Just för att jag håller med dig. Och det har man hört också ofta sägas, just att ljud, dåligt ljud är värre än dålig bild typ. Och jag har en liten teori om det här som kan stämma, som inte behöver stämma, men jag tror på den, att öron, har jag fått höra av en öronläkare, är kroppens känsligaste kroppsdel. Och det kanske, jag har till exempel jättemycket problem när jag flyger med trycket, jag kan få så ont, eller om någon har haft öroninflammation, det gör så ont, alltså det är verkligen så här, man vill typ dö under den stunden när man får ont i öronen. Ögonen är mindre smärtsamma, så att det kan ju vara så att vi bara helt enkelt är mer känsliga för ljud än vi är för ljus. Men sen har vi ju en kroppsdel som är den känsligaste, och det är ju hjärtat. Så att en bra story, vare sig om ljudet är dåligt eller det visuella är dåligt, är storyn bra så kommer alla skita i allt. Ja, det var det jag ville komma till next. Ja, förlåt, jag tog din poäng. Nej, det var skitbra. Ja. Det var en bra segue till vad jag tänkte säga, och det var att den filmen som vann flest priser i Phoenix vann 3 priser. Det är en film som jag verkligen rekommenderar. Den heter Hudson. Och den hade varken så superbra foto eller superbra ljud för den delen. Den var bra liksom. Men det var en jävligt bra story liksom. Det var väldigt bra spel. Man trodde alla karaktärer. Jag har sagt det förut liksom, att du kan inte ha skådisar. Alltså, det är jätteviktigt att alla skådisar håller rätt nivå. För att en skådis som inte funkar kan dra ner hela filmen, för att man tror inte på storyn längre. Om man tror de här 2 huvudskådisarna i Finding Alice liksom, man följer dem genom en resa, så träffar de på en karaktär och den karaktären köper man inte. För att den skådespelaren inte är tillräckligt bra, eller inte fått tillräckligt bra regi, eller har varit för stressad, eller whatever. Det spelar ingen roll, anledningen. Om man inte köper den karaktären, då är storyn, då har man tappat publiken. De tror inte på någonting efter det. Och det som den här regissören lyckades med sin film, Hudson, det var verkligen att alla karaktärer, oavsett hur stora roller eller stora eller små roller de hade, så var de superduktiga och det var superbra spel. Så
Man brydde sig inte att man såg kameran i glasögonen på en av huvudrollen. Man brydde sig inte att kameran skakade på när de åkte bil. Liksom. De hade inga bra riggar. Man brydde sig inte om det. För att det man såg var så pass äkta. Att det inte, men det är klart, det finns gränser också. Du kan inte göra vad som helst. Men, men det blev supertydligt att story såklart absolut viktigast. Story och spel. Mm. Att man tror karaktärerna. Mm. Och sen måste vi ju såklart poängtera att nu var ju inte fallet så i Finding Alice att någon av de extra karaktärerna var... Nej, alltså det har ju hänt liksom att vissa karaktärer inte höll. Mm. Men mycket av det är bortklippt och inte på grund av att det inte höll, utan det var framförallt för att vi klippte bort hela första akten. Just det. Det är en story say. Jag vet inte om jag har berättat om det i podden, men jag berättade om det när vi var i Phoenix. För vi hade en sån Q&A och vi hade ett panel där massa folk fick ställa frågor och filmelever och sådär. Där pratade vi lite om det. Mm. Vi klippte bort hela första akten för att Robert Nord, klipparen, kände att att första akten typ inte ledde någonstans. Mm. Jag vill inte sätta ord i hans mun, men som jag tolkar det så tyckte han inte att första akten funkade riktigt i filmen och att man borde börja med akt 2. Mm. Och då tänkte Robert att då har du en alldeles för kort film, för om du tar bort en tredjedel av filmen då har du kanske inte en lång film. Så jag minns att Robert var ganska orolig då. Men det vi gjorde var att vi tog bort första akten och gjorde en kortare långfilm. Det blev fortfarande en långfilm. Den är 80 någonting minuter. Så det är fortfarande en långfilm, men den börjar lite mer pang på. Det var lite mer att man etablerade karaktärerna, eller framförallt hon i början där. Och sen ja, det blev bortklippt och i samband med det så försvann mycket av de små rollerna som inte riktigt funkade. Mm. Och det är inte att de var dåliga skådespelare, så det jag vill verkligen poängtera. Det var framförallt att det var så här, det är jättesvårt för en skådespelare att komma in till en lång film och göra en roll där de ska spela in en dag. Ja. Det är super, för att man som skådespelare förstår man inte vad det är för typ av film, vad det är för ton, hur har det sett ut. Liksom, för huvudrollerna som är där varje dag, de vet när regissören inte gillar något, när regissören gillar något, vad är det vi använder, vad är det vi inte använder, hur justerar vi allting. Medan någon som kommer dit bara en dag har ingen aning och kanske spenderar en hel dag med helt fel inställning till vad det är för typ av film man håller på och skapar. Jag har till och med haft folk som trott att vi höll på med en komedi. För att filmen hette från början Old Bastard, eller Old Fart. Fart heter den från början. Och folk trodde, så folk som inte visste vad manuset handlade om, någon kommer in till en, för att göra en scen, de kanske trodde att det var en komedi. Ja. Och så kommer de dit och ska så här var roliga och det är en drama, en ganska tung mörk drama vi gjorde, så det fanns en del sådana scener som inte funkade alls, och det kanske också att jag inte lyckades förmedla och inte hade tid att prata med folk i god tid och kanske repa scenerna och sådär. Man borde du borde göra en så här Spotify spellista, bara så här, lyssna på den här listan på musik innan du kommer hit. Komma in i den sinnesstämningen. Det finns väl regissörer som jobbar så att de har musik med. Typ. Jag vet att Nolan har gjort det någon gång. Alltså att bara spelat upp musik till karaktärer innan. På plats. Jag tror att de flesta som håller på med som skriver manus eller håller på med film på något sätt sitter med en spellista. Mm. Jag gör det när jag skriver manus. Mm. För då musiken sätter tonen för vad det är jag skriver och hur folk säger saker. Och bara igår så skulle jag läsa ett manus från en annan regissör och så bad jag henne skicka med en spellista på vad det var jag skulle lyssna på medan jag läste hennes manus.
Vänta då, vad innehöll den spellistan? För att jag har en liten story kring det manuset också, om jag tror att du refererar till samma. Ja, jag tryckte bara på en länk och den öppnade en YouTube-länk som var 22 minuter lång. Och det här var en kort film som den musiken räckte för att jag skulle... Vad var det för typ av musik? Det var score. Det var någon filmscore. Okay. Jag vet inte vad det var till eller från. Men det hjälpte ju mig att veta vad det är den regissören tänkte. Ja. Vad det var för ton hon tänkte när hon skrev det här. För det är lite kul för att jag tror att vi pratar om samma person och samma manus. För att jag fick läsa det manuset också. Jättebra manus. Kort film. Och just då så satt min sambo i andra rummet och lyssnade på Adagio for Strings. Och då för de som inte har hört den, eller alla har hört den, så är det bara. Samuel Barber heter kompositören. Jag har inte hört den. Men om jag skulle spela upp den så skulle du veta vilken det är. Okay. Jag tror att den användes i... Den har använts i jättemånga filmer. Jag borde veta det här, men jag kommer inte på det just nu vilka film, eller vilka filmer. Men i alla fall, jag hörde den i bakgrunden och läste det manuset då. Och läste det ganska fort hela manuset och bara så här, fick en cool känsla. Men jag skrev det till henne att fett bra manus, intressant, allt så här. Dock måste jag poängtera att min sambo lyssnade på Adagio for Strings i bakgrunden, att jag kanske har läst den här med helt fel känsla. Mm. Hon svarade bara så här: Adagio for Strings, intressant. Det var coolt. Det var därför jag tänkte på om hon hade skickat Adagio for Strings. Jag vet inte, för jag läste aldrig. Det kom en länk, jag klickade på det. Jag hade manuset framför mig. Mm. Och sen så började det liksom spela i bakgrunden. Mm. Sen... Efter 22 minuter går den över till något annat liknande. Så jag vet inte. Vi något... kommer. Ja, nej, exakt. Det kommer något teknolog. Det är en sån här film. Och jag tror att jag gick runt jättemycket med spellistor. Och i hörluren när jag höll på med Finding Alice. Och även med de andra projekten jag håller på med. Verkligen. Jag minns när den fortfarande hette Old Bastard. Och vi hade med första akten. Så fick jag mycket interstellar musik skickat. Alltså av Hans Zimmer då. Ja, nej, men jag skickar det mycket Hans Zimmer. Och det finns en scen där vi har lite Hans Zimmer vibe på. Oh, vilken är det? Va? Kommer du inte ihåg? Det var den sista grejen vi hade kvar som vi tjafsade om som... Eller inte tjafsade om, men som vi inte kom fram till. Nej, det är inte riktigt, det är inte riktigt. Och så kom jag till Kungliga Musikhögskolan, så satt vi i studien där. Ah. Och så gjorde du en version av det. Okej. Jag minns inte dock vad vi landade i, men det var något åt det hållet. Ja, det är sex scener liksom. Det finns en sex scen i filmen och där ville jag att det skulle trappas upp på ett visst sätt, men ändå vara linjärt och inte ha några stopp, utan där... Det går emot mig själv lite med vad jag sa med candombe, att den är lite orytmisk. Där skulle det vara verkligen liksom väldigt, ja, hur vad kallar man det för, men väldigt så här. Ja, det är dock intressant för att där spelar, alltså den är lite mindfucken, men den ska vara lite mindfucken för att vi är liksom inne i henne och hennes känslor och så här. Och där, om man lyssnar riktigt noga så kommer man höra att det ligger stråkar eller typ orgel, eller något instrument ligger där som går i, återigen, nu kommer musikaliska termer, men 4-4, alltså att man räknar 1, 2, 3, 4, och sen ligger då ett också stråkar som spelar i 7-8, alltså 1, 2, 3, skitkonstig mix, men det funkar. Det funkar hur bra som helst. Det är liksom en av mina favoritdelar. Jag gillar allting, men jag måste ändå säga att Det finns två saker som är grymma. Det finns en scen där hon ska öppna upp sig och berätta för någon någonting som har hänt. Mm. Och hon sitter i en bil och liksom berättar det här. Musiken du skrev till den delen är magisk. Så jag tror det var en av de första Q-erna. De kallas för Q-er varje sån här del. Det var en av de första Q-erna du gjorde, vill jag minnas. Ja. Ja.
Just det. Det kändes som att du blev taggad på den scenen. Mm. Som att det här... här kan jag skriva något coolt. För att den är väldigt känslosam, den scenen. Mm. Så det var en av de första. Men jag måste ändå säga att den låten... eller den cuen, den kompositionen som man ska säga, som ligger i slutet och över alla eftertexter, den är just det. Är så jävla genialisk, den är så jävla bra. Ja. Och det är så jävla synd att, nu har jag sagt jävla väldigt många gånger, men jävla. Det är jävla synd att den ligger. Det är bra, men den ligger när folk ställer sig upp och börjar gå. Bra, ja. Och i festivaler är det ganska bra, för folk är ganska respektfulla. De stannar och tittar på alla eftertexter. Oftast. Nu gjorde vi inte det i Phoenix för att vi skulle ha Q&A efter. Mm. Och vi vill inte att liksom vissa ställer sig upp och går under eftertexterna och då missar många Q&A. Så där bestämde vi att vi skulle, när eftertexterna börjar, så skulle musiken sänkas och så skulle de ropa fram mig och så gick jag fram och pratade med folk. Så det är väldigt synd, och den tror jag, det är den bästa. Tycker du också det är den bästa? Shit, det där är en svår fråga. Alltså, jag menar, som det är ju den enda låten som inte, alltså den har behövt skrivas för filmen, ja, men den har inte behövt alltså typ så här, synkas in i filmen för att det är eftertexter, och det är en fristående låt, och det måste jag också poängtera, att det var ett samarbete med Julia Nilsson, en låtskrivare. Så jävla duktig. Och sångerska. Ja, sångerska. Hon sjunger den också. Det är den låten, alltså den version av det som vi har i trailern. Mm. Så det är typ samma, fast det är med riktiga stråkar och det är sången, och det är efter andra versen, efter andra eller tredje refrängen, så är det ingen mer sång, och så fortsätter det bara med stråkar. Ja. Och vi spelade in en del av stråket också på Riksmixningsverket, som är Abbas gamla studio. Just det. Vilket också är riktigt fett, med Stockholm Strings, som är ett av Sveriges mest anlitade stråkkvartett. Men sen hade vi också en till inspelning där vi fyllde på med Kungliga Musikhögskolans studenter på stråk. Men om du skulle fråga mig på rak arm vilken cue jag är mest... Alltså, jag vill plötsligt skilja den, för att det är en låt i sig. Mm. Jag älskar den låten. Jag tror att Julia också älskar den låten. Jag tror att alltså, vi är nöjda över den låten. Absolut. Mycket bra. Men det är en bra låt. Lyssna på den. Vi ska släppa den också. Ja, shit, jag glömde helt bort vad vi döpte den till. Vi måste göra en musikvideo till den. Men bästa cuen, alltså det finns, för att jag trodde först när du började prata om den här, när hon öppnade upp sig och den bilscenen, den är jag jätte nöjd av, eller det är en stark scen överlag, så det känns som att så här, det var man, alltså det var väldigt enkelt att göra musik till den, om man säger så. Det var inte svårt. Två scener. Vi börjar med en scen som jag kanske nog är mest stolt över, och det här blir jätteobetydligt för den som inte har sett filmen så här, men se filmen. Men det är en scen som jag döpte till Houdini. För att där gjorde jag ett musikstycke som jag är ofta så att jag gör en draft väldigt fort, låter inspirationen liksom så här komma ut väldigt fort, gör en liksom pianoskiss och så byter jag ut stråkar eller instrument, vad som behövs, allt på datorn då. Så hade jag gjort den, och så hade jag gjort en massa andra drafts, och jag skickade några QR till dig på kvällen, och sen låg jag, skulle precis somna och bara okej, så att jag kände att jag var inte, eller jag tänkte så här, det här är inte alls det vi har pratat om, det till den Houdini-cuen, att vi hade pratat att det inte så mycket stråk, om det är stråk då ska det vara långa liksom legato-linjer, inte så mycket liksom korta stråk och sånt där, och inte, det var så här, jag hade gjort alla fel, om man säger så, enligt de instruktioner jag hade fått från dig och det vi hade pratat. Vi ska gå tillbaka till det här snart. Ja, det är sponsor time. Nej, jag vill inte avbryta, men vi ska gå tillbaka till det snart, om alla regler. För att vi hade faktiskt regler. Just det.
Vi hade regler om vad vi fick och inte fick göra. Ja. Eller vad du fick. Och det, sånt är ju svinbra för kreativiteten och inspiration och allt. För att det är jättejobbigt att inte ha regler. Så att det tycker jag är skönt när jag jobbar med dig. För att du ger mig tydliga riktlinjer. Jag gillar inte dem alltid, men jag gör det är bra. Men fortsätt. Men alltså, sen hade jag gjort den här kompositionen. Bara så här, det var någonting som jag bara rent bara kände. Houdini låten. Exakt, och sket i alla regler och bara körde. Och sen bara, nej men jag kan inte skicka det här. Det här blir bara konstigt, det kommer ju bara bli sur för att jag inte har fattat någonting av vad du har sagt. Men sen kände jag någonstans att den blev ändå, jag var nöjd över den. Jag hade melodin i huvudet innan jag skulle lägga mig och bara, för det är ganska tydlig tematisk grej liksom, en ackordsgång som går. Så jag bara, fuck it, jag skickar den till dig. Och sen typ tog det typ 10 minuter när jag ser saker i caps lock. Och jag vet, när jag får saker i caps lock från dig, då vet jag att det har antingen varit skitdåligt eller så var det skitbra. Den här gången var det skitbra. Och då kände jag så här, och så skrev jag till dig, jag bara, fan, jag tänkte inte ens skicka den. Och du bara, var du dum i huvudet? Och ja, jag tror att vi båda blev nöjda med den. Ja, den var ju grym direkt. Och det är en bra scen. Jag minns, du skrev verkligen, va? Jag tyckte inte ens skicka den här. Jag visste inte ifall du skulle gilla den. Mm. Och jag tänkte, det är ju så jävla grymt. Men jag måste säga en grej om vårt samarbete och hur det har funkat. Ja. Så här har det, inte den gången, men oftast har det varit så här att vi har inte pratat jättemycket om vad vi vill göra och så där. Vi har pratat lite, haft lite möten. Mm. Och vi har satt lite regler och vi ska gå in på vilka regler det var. Det var så här, inga gitarrer och inga trummor med reverb. Och helst inget som låter som instrument som vi känner till. Typ. Ja, exakt. Inget instrument som låter som vi känner till. Ja. Exakt. Så det var så här, vad fan ska jag använda det? Och du jobbar helst inte med datorn, vi spelar din riktiga instrument. Jag bara, ej. Ja, exakt. Så det var många jobbiga regler. Men det jag märkte var så här, vi pratade om en scen, du satt och gjorde en version, du skickade den versionen till mig. Mm. Och jag bara, vad fan är det här? Det här är inte alls det du trodde att jag tänkte den gången. Mm. Lite så var det så här, Vad fan är det här? Det här är inte alls det vi pratat om. Eller det jag trodde att vi skulle göra. Mm. Så då skriver jag till dig så här, det är rätt långt ifrån. Och så, liksom, du är ganska bra på att ta kritik nu, för det har jag märkt också. För du var inte bra på det förut när vi jobbade med Google. Jag tror du blev ganska sur för länge sedan. Ja. När det var så här. Då var det inte musik, för du gjorde ljudet till Google Part. Ja. Det är det som är skillnaden mellan Google Part och Finding Alice. Du gjorde ljudmixen på Google Part, men gjorde musiken till Finding Alice och inte ljudet. Ja. Men du har blivit ganska bra, för du höll dig lugn. Jag kan vara så här rätt jobbig när jag, det låter också värre när man skriver än när man säger det. Ja, ja. Och mycket av vår kommunikation har varit via Messenger. Så, så det var så här, det är inte alls liksom det som jag var ute efter. Eller det som, framförallt att jag kände, jag kanske inte sa det så där, men vad jag kände. Du gjorde en till version som fortfarande var nära så här första versionen. Mm, mm. Och din tredje version, nästan varje gång, din tredje version är någonting som Gud har skrivit. Mm. Och jag förstår inte det. Jag förstår inte hur du går från så här. Du skickar någonting som är så här, det här är inte alls det som funkar. Mm. Eller det som vi har, jag vet inte om vi har pratat om det, men det som jag ville ha. Sen skickar du en till version som är fortfarande nära den där första versionen. Mm. Och din tredje version är så här. Vad har hänt mellan det och det? Vad är det vi har sagt? Vad har du behövt gå igenom för att gå från det här till det här? Och jag vet alltid att den versionen kommer komma. Ja. Jag vet alltid att den versionen kommer komma som är så här helt magisk. Vad är det som händer däremellan? De två versionerna som är så här. Och sen, hur har du kommit på det här? Var kommer den här inspirationen ifrån? Vad är det som händer däremellan, tror du? Jag tror att det är ganska enkelt. Den ena gången är jag hög. Nej, ska jag på. Hög och full och precis. Trött och arg på livet. Några finska koffs. Nej, men jag tror mycket har varit att jag tror att dialogen som vi har haft och
ibland har det varit att du har bara förklarat vad karaktären har velat och vad den vill, att då har jag förstått. Och sen kan det ju vara liksom så enkelt som att så här, okej, nu fattar jag det. Jag tror att första versionen är inte bra för att det är någonting i den som inte stämmer. Och så gör jag en ny version, men jag behåller liksom grunden och börjar bygga från den igen något annat. Okej, det kanske är det här som han inte gillar. Så kommer typ nästan likadan version, men så här, och sen bara okej, vänta. Det är nog helt fel tänkt. Och så gör jag något helt nytt istället. Och sen känns det rätt för mig också, bara okej, det här liksom så här. Ja. Jag menar, det är bra att så här. Det är bra att du pushar. Jag har börjat bli så här också med nu när det kommer till kritik, att så här, visst, jag kan fortfarande känna mer kritik, att feedback, det kan vara jobbigt. Och jag menar, jag tror att så här, de flesta måste väl ändå tycka det, att det kanske inte är något konstigt att man tycker det, eller det innebär ju alltid extra arbete. Ja. Men det som jag har börjat göra, har jag märkt, dels jag är jättedålig kvällsmänniska, jag är morgonmänniska, så att den bästa gången för mig att läsa, alltså feedback eller någonting, det är aldrig bra för mig att läsa på kvällen, för då kommer jag ge dig något drygt svar som bara så här, vad fan menar du typ eller något sånt. Ja. Ser jag att så här, typ, och i det här fallet nu, att du har skrivit någonting på kvällen, jag har ofta skickat draft på kvällen, så har du skickat feedback, då har jag så här, jag öppnar inte den förrän på morgonen. Det är sant. De gångerna du har läst på kvällen, har du jobbat? Ja. Det känns som att du kan inte släppa det om du får negativ feedback på någonting. Ja. Då måste du göra det. De gångerna som jag har skrivit så här, då har det kommit så här, klockan 11. Om jag har skrivit det klockan 9, då har det kommit så här, 11, halv 12 på natten. Har det kommit en ny version. Ja. Det är som att fan, jag ska bara lösa det här nu. Kan inte gå och lägga mig. Men det är något konstigt det där. Alltså. Ja, man kan inte man förstör din kväll om man skickar feedback sen på kvällen. Exakt. Men det är klart, det är nog jobbigt för alla. Ja. För de som inte vet, så när jag inte regisserar så är jag VFX supervisor på Swiss och producent på Swiss, som är ett postbolag som gör visual effects. Och där har vi har inga sådana här regler om feedback så där, men vi försöker, för vi skickar ju versioner till kunder. Mm. Och så får vi feedback från kunder och så ska vi prata med vårt team om feedbacken vi har fått. Mm. Och någonting jag inte gjorde i början när jag var där, det var att jag kunde lägga så här att man skickar en tittfil till kunden en torsdag, och så enligt schema ska de skicka feedback till oss på fredag. Mm. Och så ska man gå och säga det här till typ 10 så 3D-artister och 2D-artister, ska man gå och säga det här, ja, det här behöver fixas. Och jag tror inte det är så jättebra. Så gjorde jag förut och det kanske händer nu fortfarande någon gång, men jag försöker undvika det, att man kommer så en fredag eftermiddag och bara, allt det här behöver göras. För det är ganska jobbigt så påbörja helgen med allt som man kommer behöva lösa på måndag, och ibland är det saker man inte riktigt vet hur man ska lösa sådär. Ja. Så det är verkligen, alltså, att ge feedback är en konst. Och som du säger där, man kanske inte ska ge feedback så här sent på kvällen, för någon kommer gå och lägga sig med alla de tankarna i huvudet. Och det är ganska taskigt att göra det. Så man kan lika gärna vänta till på morgonen, så att man har både tid att smälta det eller göra någonting åt det. Om det är inte en helg eller försöka undvika så här sen fredagkväll eller så där. Och också alltså att bemöta feedbacken, tror jag att det är minst lika viktigt, att så här, det gäller för alla också som är ute och jobbar, att så här, känns feedbacken jobbig för stunden, bemöt inte den då, svara inte tillbaka just då, om det nu är via Messenger, via telefonen eller in person, då blir det svårt att inte göra det. Eller att man säger så här, ja, men nu har jag hört din feedback, kan jag bara gå hem och smälta det, för att det är aldrig bra och ta upp, bemöta det med alltså så här, en arg eller liksom en sån attityd. För att oftast, alltså, eller feedback är ju alltid, det ligger någonting alltid i feedback. Om inte det är något helt dumt som att säga bara, du kan ingenting. Du är sämst. Du är sämst. Du suger. Du suger. Nej, men det var bra tips liksom. Ja.
hur man själv... Alltså ger feedback och sen hur man tar emot den, bemöter den. Ja, ja, men verkligen. Men ja, jag vet inte, vi har... Nu har vi pratat en timme, över en timme. Oh, wow. Det är sent. Och det, ni ser att det har hunnit bli natt ute. Och innan, för att jag är inte en kvällsmänniska, så innan jag har kol, ta kol på dig. Innan jag bara, nej. Nej, men jag tänkte, har du... Är du ute på sociala medier någonting? Har du någon Instagram? Vill du att folk ska följa någonting? Vill du... Jag bara... dela med dig det, eller? Vi kan annars skriva det i description. Jag har ju en hemsida också, henriklindstrom.com. Har du en sound, vad kallas för SoundCloud? Jag har en SoundCloud. Jag är bara så dålig på att posta grejer, nytt stuff och sånt. Okay. Alltså, det känns som att ens jobb är alltid på produktion. Ja. Det finns saker ute, absolut. Ja. Det finns. Men annars, din hemsida, där lägger du upp saker? Ja, eller? Den är ju inte uppdaterad heller. Inte heller uppdaterad. Så om man vill höra något nytt från dig, vad... Ja, men SoundCloud är bäst ändå. Mm. Och om man vill kontakta dig, någon filmskapare som vill, som håller på med något projekt. Vad är det för typ av projekt du skulle hoppa på förresten, om någon hör av sig? Oh, måste jag vara väldigt rak och tydlig här. Jag gör en viss typ av musik. Så här, vi som filmkompositörer måste kunna göra och ha varit väldigt breda i genren. Men jag gillar också att ta emot nya utmaningar, om man säger så. Jag skriver väldigt mycket orkestral musik, ofta väldigt stor orkestral musik. Jag gillar inte att kalla den, jag gillar inte att säga den termen, men alltså väldigt Hollywood, liksom det stuket i musiken. Men jag gillar att prova på, som just nu skriver jag musik till en australiensisk webbserie där det är mycket så här storband, blås och trummor och liksom rytmiskt och sånt, och som Finding Alice var candombe och det var liksom helt andra grejer. Så jag gillar att ta emot sånt. Det jag inte gillar jättemycket, det är när musiken blir väldigt sekundär och det är alltså alltså det är knappt det musik som man hör, men det finns musik liksom. Så här, väldigt minimalistisk. Jag är inte så mycket för det minimalistiska. Nej. Du vill att musiken ska få ta plats och få vara med och berätta storyn och inte, ja, och inte fylla ut någonting för att någon har varit slarvig med storytellingen. Exakt. Då ligger det bara, ja, någonting. För då tycker jag att då kan man anlita en, alltså någon annan kompositör som kan det bättre. Ja, åt det hållet. Ja, men det är rätt tydligt. Men cool. Tack för att du kom hit. Ja, du har ingen så här vatten eller cola, hamburgare eller varmkorv. Vad är det för det? Nej, du vet, som vissa det kanske är så här radiogrejer som... Aha, alltså, ha, 10 frågor. 10 frågor, ja. Okej, nej. Jag har ingen vatten eller cola, hamburgare eller korv. Nej, det kommer inte bli något sånt. Men tack som fan. Det känns som att jag hade en miljon frågor egentligen jag ville ställa, men jag försöker hålla dem här till, få se. Vi är lite över en timme, men du får gärna komma tillbaka så kan vi prata vidare, för att det känns som att vi har jävligt mycket att prata om och jävligt mycket... Vi har en lång historia. Mm. Vi berättar inte ens om hur vi... Det var också en, det är en galen historia, men vi sparar den för nästa gång, hur vi träffades, hur vi började jobba. Vi jobbade ju först utan att ens ha träffat varandra. Nej, och vi visste inte ens vem. Nej, vi visste inte ens. Nej. Helt sjukt. Vi jobbade genom en annan människa och ja, så det är en story i sig. Så den sparar vi för nästa gång, så du får gärna komma tillbaka om du vill någon gång och så. En cliffhanger, så tar vi vidare därifrån. Tack Henke. Tack. Och för er som inte har prenumererat, gör det nu. Liksom. Tryck på knappen så får ni höra fler podcaster med folk inom film- och musikbranschen. Mm. Så var det så här crowdfunding och sponsorship och sånt. Och swisha till min telefon om ni har några kronor över, så blir det fler. 112. Telefonnummer.